påminner mig. Jag minns hösten 58 när F-sektionen fick vara sätte. En, två, tre, skål! Jag minns hösten 61 att det var nytt och lätt och LTH var fett. Stadsparken den var bara vår. Jag hade massa hår på det i korridor! Drack punch varenda dag, vi hade fylleslag. Yes.